Andreas, 0-0 med Vejle i dagens træningskamp. Hvad var det for en kamp? Det var en kamp, om det hade varit cupsemifinal som båda hållen är i, så hade det blivit straffar nu. Det tog vi idag. Det var en kamp, det är naturligt att när vi skiftar en del och de skiftar en del, så blir det en kamp som blir lite olika rytm i, lite olika bild av. Men jag syns att vi har en del god ting. Det vi många gånger saknar är det, alltså ett genombrott som också leder till en klar chans. Jag syns att just det där med att skåra, att vi är mer så här, vi vill ha det ännu mer att komma till den chansen. Men vi har precis kommit ner och vi är glada att vi har fått många på banan idag. För att det trodde vi inte när vi startade och resa hit ner, för att vi hade en del problem med truppen. Men så det var gott. Och träningslägen inte vidare, hur har det varit? Det har varit en mix av solen idag och en mix av mycket regn och en del annat väder. Banorna är fina, så att vi ser fram emot att ha en hel OS-tid med det här och kunna vara god i träning. Om en uge, der venter nästa kamp. Är det så en kamp hvor man kommer närmare den startopstilling, der ska starta den 20 i Parken? Ja, det är naturligt att det är närmare. Sen om vi är där hela vägen, det vet jag inte. För jag syns att vi har många goda spelare, vi ska konkurrera hela vägen in. Men det är klart, absolut. Vi kommer närmare att spela 5:30 med många spelare. Det tror jag blir en naturlig del. Idag var det stress på en del och det var någon som spelade lite mer. Men det är där vi är idag.